Jag är en politiker som fokuserar på att få saker gjort. Stefan Löfven utser nu också en EU- och handelsminister. Poster som han valde bort när han bildade sin regering 2014. Uppdraget går till socialdemokratiska statssekreteraren Ann Linde. Jag tror det är oerhört positivt och viktigt att man nu låter en minister jobba särskilt med handelsfrågor och EU-frågor. Därför att de frågorna tar allt större plats.